Nei, jeg kan ta til om den mamma jeg står vinteren om stående. Så sier mamma, hygg han og Jens, nå ordet kvikler, nå har jeg funnet gav tog under. Det er siklet under krøyene til jeg talte menn ikke. Det var bange. Nå har jeg ikke funnet en chans. Jimmy Claran, jeg skal ned i her som jeg slipper, ja. Han fra sted under krøyene, gledelig av sted. Jeg minns hvor jeg spurte han, jeg sier, gud, det er for kotsen og sånn, jeg. Först jag klädde han, då jag hörde om det, men svar vi i stolen och sa några i kotchen. Då var jag klädde han. Ja, jag klädde mig och klädde och lägde mig. Jag slappade jag, sa han. Så han hjälpade varandra, ja. Varandra, ja. Han sylt ut Kruksal? Ja, ut Kruksal, ja. För det mesta var Johanne, ja? Ja, ja. City. City of Norwich? Ja. Ja, vi gärna bara. Ja, jag gärna bara, ja. Han var åkte vekk ut av Løvamar her, vid sluppen av Løvamar. Men han langt så seg gæra med at han vet ikke bare seg gæra med at. Ja, ja, ja. Det var eisne så var, du får at jeg, for at appen arbeidde, det var nok arbeid eisne, han var eisne heim, en anker du under krøyne var han jo sånn eisne heim. Ja, ja, til at tøyna, jeg var ikke så langt, men sluppen av Løvamar tøy, ta i arbeid var nok tjansmann. Ja. Ta i hand alla öre, sluppna sig steg. Ja, ja. Och jag tror att vi... Ja, du får... Så jag gick ner när jag ätjade vid dräckan. Och till en ånsbanäsen. Och jag får ner att jag är alltid så glad. En äsja, en karamell äsja vid dig och jag är så omvattad så glad. Jag åkte i ångan till att jag var oj äsja ner. Mamma skulle häva det. Jag var så lös att... Så glad att mamma häva. Ja. Du ser väl för dig av så här ska jag inte. Så är det inte helt så glad. Det är show. Och tar jag en för att jag inte igen och så tjur. Jag fick vara med och ha honom. Och så tjur han där där vi också. Vi sa att det blir ju någon den lämna för upp. Och så duckar jag. Något så fett mot kajen men får upp att. Men tar min ska ta för jag den och jag fann en bucka där så är det klart vet. Här låg jag i krokvarmen i halvan timme. Så han öppnade luken här? Jag såg han öppnade luken här, ja. Ja. Och duckade jag. Ja. När han duckade först, så vet jag inte, det var min chatt. Och så öppnade luken här. Ja. Men det är akkurat som jag har hört att detta är ju